där tunnel här. Östefjord, är det Östefjord här nere? Det står Åsjö. Jag kan köka många minuter inne. Det är inte så långt här. Hur många? 270 meter. 270 meter. Bundok, dagat, bundok, lugar namin. Kan laga san. Machine dia akan menggawa dengan san. Ayah, rai. Macam rai, Östefjord. Det var inte den där. Den där linjen där. Målan.
money. Simbahan nila sa Austin Fjord. Na dakan holda hara das den dakan dakan stop mo kago ned letter aler mo mo opna window daro so kata biju me hada aska go dar to mo bikira nay trick ya daro ani nay it it talk you so this to fada sta ya tar upp nu ja nu sitter det och regnar och så. Hahaha. Hilang tuh harapan.